Hi everyone, this is My Boat and My Life. In this episode we are in Croatia. I travel around in this 42-foot lagoon. We are 8 people aboard and 2 crew. I have given them some privacy, so I haven't filmed everything. But here is a couple of places we visit this week. We traveling with more sailing, and this island I think is Chiria, if I pronounce this right. This is a nice view, but later this night we have an accident on the boat that is not so nice. I think I wait with that one to the end of the next episode, after the ending or something. Now we are on our way into Skradin. By the app. Hallo. Pier number 4. Pier number 4. There's that one. This one? Yep. Är du med på den sidan också? Den sidan. Ska jag ta mooringlina eller ska jag hoppa i land och ta? Mooringlinan först säkert. Och Andreas, om du sätter det i sittrum där så tror jag vi kommer kunna springa med mooringlinan. Do you know where the hook is? The side there.
fänden här. One more mooring. Just one. No engine. Yeah, no engine. Yeah. And be careful because it's bushels. Yes. No engine. Left engine, no. The skipper is driving forward on the port engine because the mooring line is not attached to the boat yet, and the boat want to drift on to the dock if we're not driving forward. Guide. Lock. This one there good? Guide. Yes. The skipper wants to tighten up the mooring line a bit more, and he is driving forward on the port engine to help him with that. I found you in a crowded, empty place. You felt familiar, but I didn't know your face. If you go to Skradinsk, I highly recommend you visit the waterfall. You have to take the ferry there, and that's what we're doing here. Du menar?
man ha den där. Därför vi sprider sådant. Ja, han vill ta en bättre plats. Nej. Jaha, är det din tur att ankra nu? Ja. Ska du ha... I den luckan. Så har du en fjärrkontroll där. Se om du kan snöra bort den. Ja, det är du som ska ankra. Nej, jag. Jo då. Nej. Du kommer inte undan nu. Den där är det du ska trycka på. Inte riktigt än. Nej. Tryck bara en liten sekund så vi bara släpper lite. Så, precis, det räcker så. Precis. Så ska jag bara göra så den, för då kan den gå med självvikt sen. Men vi ska vänta lite. Ja. We get the anchor to the waterline. Yes. Så titta nu, så kör du ner den och du ställer den lite längre fram här. Så kör ner så ankaret kommer precis i vattenytan. Men akta så inte du får kedjan rör sig där. Jag tänker så att jag inte får mina ben. Nej. Bara så den kommer till vattenytan. Ska jag stoppa nu då? Ja, så stoppa ner den i vattnet bara lite så den kommer till vattnet. Det blir perfekt. Så väntar vi där. Då tar det mindre tid och det är lättare att få ankaret på rätt plats. Än att det här ska ta lång tid för oss när vi väl... Se på dig där du. Mm. Nu står vi bara och väntar på kaptenens tecken här. Så det är han som bestämmer vart allting ska hamna. Så. Det var kul att du... Are we gonna push it down here? Wait, okay. Vad säger han? Han väntar lite så. Nu kan du köra ner den, håller du in den bara. Hela tiden bara, mata på så mycket. Då är det alltid 6 varv på den här. Eller 6 halvvarv. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sådana. Och det är inte bara för att få bort kanten. Ser alla? Ja. Den är lite för lös. Ska man åka tyngd? Ja, men du kan få en chans till här nu ju. Eller ett par. Åh, gud! Grymt. Oj! Jajamän. Se till att vara snygg bakom kameran också. Alla vill ha, eller? Ja. Försök inte ta på den skallen. Nej, den kan vara Grymt. Så. Ja, grymt. En applåd till serveringskungen. Här har du. Tackar. Ja, vad fint. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.